Hallå, jag har vilodag idag, är fortfarande kvar i Sälen. Gustav och Sofia är borta och tränar i Norge typ. För det töade ju ganska mycket här och sen nu har det liksom blivit kallt igen. Så det är väldigt isigt här, eftersom de inte spårar här hela tiden. Annars så ska jag bara chilla. Det är gött att ha vilodag så här när man är i fjällen, för att det finns ju ingenting att göra, så att det är bara att sitta och titta och vlogga hela dagen. Alltså, jag älskar min outfit förresten. Här. Raggis här, underställ och sen en fin ulltröja. Nej. Det är inte så bra. Det blir ju hål igen. Det ser jättebra ut. Fan, det lossnar jag aldrig. Hey! Bra jobbat. With the leaky poles can do everything. Jag fick med dig en fis i filmen, tror jag. Jag ser säkert lite knäpp. Oj, men jag är inte så där. Håll still och drick. Men du, snälla då. Jag ser säkert lite knäpp ut. Det är som att jag har luva och pannlampsladden ut här. Oj, nej men gud. Idag har jag vaknat på helt fel sida om sängen. I morse var vi till ett ställe som heter Östby i Norge, precis över gränsen. Och jag var på bra humör när vi kom dit och jag skulle köra intervaller. Men sen så blev jag så jävla arg, sur och less. Eller? Vad skulle du säga? Jag säger ingenting. Det var riktigt dålig stämning i alla fall. För det första så hade jag lite ont i ryggen, lite ont i magen, vilket jag haft i flera dagar. Och jag har varit konstig i magen ända sedan jag var i Oberstdorf. Sen så gick mina skidor jättetrögt. Jag skulle skata, jag har inte vallat om dem på jättelänge, så de var jättelortiga. Och så var det dåligt draget och Gustav kunde inte liksom säga vart jag skulle köra intervaller. Och sen så tog det 40 minuter att åka dit, så då blev jag skitirriterad. Så du och sen kändes grina en kvart på ett ställe. Ja, men det var ingen bra morgon. Jag var så, och sen kändes det jättedåligt på intervallerna. Jag började bestämma mig om att jag skulle ställa in tävlingarna i helgen i Falun. Men det, ja, var du får fan inte åka nu. Nu ska vi ringa in reserverna. Det blir ingen Falun för mig. Ja. Nej, fy fan, och det var så dåligt. Inte. Så hemskt, en riktigt jävla dålig dag. Det fan den sämsta dagen på hela det här året. Det har inte varit så jävla många dagar. Nej, det var det jag menar. Men sen så Gustav åkte med mig på mina intervaller. Så då blev det i alla fall lite bättre. Du åkte ju filmad också. Så ni kan ju få se där från intervallerna. Och sen kan ni ju få se när man har ljud på. När jag svär. Och så kan ni se hur otroligt dåliga förhållanden det var. Jamen. Nej, det var ju jättefint väder. Jättedåliga förhållanden. Mm. Absolut det sämsta någonsin. Nej, det var jättefint. Det var det som bara gjorde mig ännu mer irriterad. Att det kändes så dåligt. Jag vet inte ens vad jag ska köra, för jag kan inte köra snabbt för jag är så jävla dålig. Jag är så jävla
riktigt dåligt. Ja, okej. Ja. Men nu känns det bättre. Nu har jag jättebra känsla på det här passet. Och jag är på mycket bättre humör. Det är bra. Vi svänger fort. Ser vi nog kalla ut eller? Nu blir det gött med bastu och kycklingtacos. Ursäkta, du ser lite blek ut. Jag tycker du ser lite orange. Hur känns det att tävla här i Falun då? Det blir ju spännande. Både jag och Gustav åker ju för nationell grupp. Jag har ju redan tävlat en gång i år. Ja, det har du. Eller jag åker för landslaget på distansen, men imorgon på sprinten så åker jag för nationell grupp. Jaha. Roligt. Ja, det blir jättekul. Nej, men vi har precis varit uppe och testat skidor. Du har inte duschat än. Nej, jag kom precis hem. Ja, så vi har varit och testat skidor. Vad gör du? Kan du gulla mig? Gulla dig? Oh. Hörde man de där knaken? Men idag så var det faktiskt två av mina nya skidor. Va? Var det det för dig också? Var det det för dig också? Två helt bra i lands. Eller samma som jag åkte på här i Falun för två eller sen. Men då var de helt nya utan ens märkning. Jaha. För, ja, för, alltså för mig så var det... Alltså jag har åkt på typ två par skidor. Och då är det ena lite varmare och den andra lite kallare för det. Och så har jag tävlat på dem nästan alla tävlingar de senaste två åren. Så, men nu så var det två nya som var helt överlägset bäst i glidet. Och som jag hade lättare att få fäste på. Men då blir det också att man blir lite osäker. Typ sen när man gör testet så är man ju bara så här, ah, de här glider bättre, de här är jag lättare att fäste på. De här känns så här, bla bla bla. Så är man ganska bestämd. Men sen när jag väl skulle ta beslutet att plocka bort mina två safe-kort som jag vet är bra. Då är man ju lite så här, man bara... Så här, eller ska jag ta dem? Eller ska jag ta de här som jag vet brukar gå bra ibland? Eller så här. Men nu, jag tog två nya par. Så det blir spännande att se. Så du gjorde också det. Yes. Men jag tror det kan ha någonting att göra med att sliparna är helt nya och fräscha. Jag tror att i sånt här före så kan det vara bra att ha helt fräscha slipar. Men det är många som åker med de nya skidorna. Ja, det är med. Så är det ju test imorgon bitti innan prologen också. Och sen testar man ju också mellan prolog och hit oftast, om man går vidare. Det känns så konstigt att vi ska tävla här i Falun, men det är ju skönt också för att vi får ju bo hemma. Så det är ju asskönt att man får bo hemma, men också lite konstigt att, att inte bo på ett hotell eller en stuga när man tävlar. Det är man ju van vid annars. Så det är lite speciellt. Men vi ska åka och äta middag med resten av alla svenskar som kör. Och sen har vi kvällsmöte och sen ska jag på behandling. God morgon. Fy fan, alltså jag ser som sju riktigt svåra år. Och jag tror typ att jag har fått en vagel på det här ögat. Har jag det? Kan ni se? Nej, fy fan, jag är inte van att köra sprint. Jag är helt slut. Det är söndag morgon, jag sitter här och äter frukost. Alltså jag äter aldrig så torr frukost som innan jag ska tävla. Idag äter jag bara gröt som jag alltid äter dock. Men jag brukar ju göra lite så här lyxig gröt. Men nu har jag bara haft i äppelmos, äpplen på. Och sen har jag blandat i ett ägg för att jag inser att jag inte kommer få i mig ett ägg vid sidan av. För jag tycker inte ägg är så supergott. Och så lite juice och så kaffe. Kaffe var typ det enda jag var sugen på idag. Det fick bli en macka med lemon curd också. Vi hade ingen sylt. Men alltså syltmackor är ju fruktansvärt bra att äta innan tävling. Jag är inte hungrig Sara på morgonen innan jag ska tävla. Eftersom att jag är nervös. Vilket är bra. Men så då gäller det ju bara att tänka att få i sig så mycket kolhydrater som möjligt. Så lätt man kan. Och sen få i sig lite protein också. Det är ganska långt kvar tills jag startar idag. Det är typ 14.30. Så jag måste ju hitta på någonting. Jag måste sysselsätta mig med någonting. Fram tills dess. Det är ju bra att vara nervös. Men det är en fin linje där. Tills att nervositeten börjar
sluka energi. Och det är ju verkligen svårt så här, när man kör lite senare på dagen. Då lär man tänka till lite hur man ska lägga upp dagen för att göra den typ så effektiv som möjligt. Jag tycker inte om när man har massa så här dödtid. Så jag försökte ändå sova hyfsat länge idag. Så att det inte är liksom typ så här 100 timmar tills jag ska tävla. För då blir det svårt att hitta på grejer. Men fy fan vad kul det var att tävla igår. Och jag var ju svinpigg. Tråkigt bara att jag höll på att krångla massa i semin så att jag åkte ur. Men alltså, ja, det är svårt att vara missnöjd ändå. Och det var så himla kul att det var så många som var där och hejade. Herregud, vad häftigt det var. Stavarna hela. Så nummer 23 är också Johan Hälsson. Hej Gustav! Det här är rundningsverket här. Hej! Jag kollar precis klart på herrarnas lopp. Gustav åkte upp sig från att starta som 67 till 31. Det ser ut att han inte kom topp 30 och fick poäng. Men alltså, fy fan vad svårt det såg ut att åka om så många på den där smala, lätta banan. Herregud. Men vi är lite taggade på att tävla själv när man sitter och kollar när andra tävlar. Nu ska jag ut och jaga lite. Gud vad skönt det var. Jag kommer ut och springa lite. Jag känner mig ganska mörbultad men ja, väldigt, väldigt pigga, studsiga ben. Dags för lunch. Stockar upp sig lite grann här. Och där är pall på en av svenskorna. Han inte se där vem det var. Se om han kommer upp här snart. Det var väl nummer... Det var väl Anna Dyvik. Oh no! Är du trött då? Ja, det var så tråkigt idag. Yes. Nej. Åh. Först ramlade jag. Och sen dog mina skidor. Jag hade jättebra skidor första varvet. Så var det jättelöst, jättetrångt. Folk överallt. Och typ folk plogade ner i kurvorna där jag ville gå om. Du hade i alla fall startat med 40. 47. Ja. 43. Ja. Jag trodde jag hade någonting på 30. Så jag stod så här innan. När jag skrev min nummerlapp. Jag bara, 43? Jag bara, nej, jag har någonting på 30 va? Typ så bara, nej, jag har 43! Måste jag stå så långt bak? Hade du sagt men du om... hade det ju ännu värre. Hade du sagt om du hade haft 67 då? Som du. Men du åkte jättebra idag istället. Det är imponerande att kunna plocka från nummer 67 till 31. En kanonplacering, 31, det är kul. Missa poäng precis, men... Det är kanon. Men det var jättebra gjort. Det ska du vara nöjd med. Jag får vara nöjd med imorgon.